today I'm going out with a friend on an excursion in southern Sweden where I live. We're going to see which bus or which train we'll take. Quite improvised, so we'll see where we end up. So the whole reason why we're just going to go to the station and improvise a trip is because this allows us to take any bus or train that we want, wherever we want in the whole of Skåne. We just pay one time for this, it's valid for 2 months, and then we don't have to pay for it again. We don't have to pay for any of the trips again. Vill du presentera någonting? Vi har nu anlänt till Simrishamn och nu ska vi se vilka äventyr som väntar här. Infrastruktur i Simrishamn. Our first stop upon arrival was the tourist center, which is only about a 5-minute walk from the station. Autoseum och musikmuseum och allt. Så det är bil och musik? Okej. Så vi har en karta här. Så vi ska göra är, vi är här nu. Vi går upp hit och går runt lite. Och vad är det vi inte vill göra idag? Vi tänkte inte gå på Autoseum. Och varför vill vi inte gå på Autoseum? Vi tänkte Autoseum är kanske en last resort om vi verkligen känner att staden är slut av saker att erbjuda oss. Simrishamn is a port city but started off as a fishing village back in the time of the Vikings. During our little walk it suddenly started raining and we went into the nearest place we found, which happened to be an ice cream place where you take as much as you want and then you weigh it and you pay per weight. Så när vi väl var här inne så tänkte vi att det är lite oförskämt att bara take advantage av deras hospitality. Utnyttja deras gästvänlighet. Vi har inget annat val. Och denna videon kommer att heta Crazy Drunk Chick. Jag är positivt överraskad av stranden. Stor, fin, lite paradisstrandaktig. Vi sa precis att det är synd att den är så långt borta så att vi inte kommer hit varje dag. Speciellt när det inte är folk här. Ja, alltså när vi kommer tillbaka så ska det bli fint väder och då hade det nu varit folk. Men det är fint. Det måste vara en dag som den här, när det är ändå, fast en dag som är varm. Men som det är lite så här sporadiskt regn, så att folk inte är här. Men... Nej, SMH har sagt att det ska regna. Men när det inte regnar på riktigt. Precis. Okay, so this is the Church of St Nikolai that its oldest house was built in 1161. 1161. Ah. So we're going to go in and have a look at what it looks like on the inside. Let's go. This church is named after the patron saint of sailors, St Nikolai. It's a quite simple but yet beautiful church. If you see the ships that are hung up, it's common to see church ships in coastal towns. They can be, for example, a model built in memory of a ship that has sunk nearby, but perhaps more commonly, they were built and donated to the church by sailors before a trip at sea to make sure that they were safe, or maybe after they had come home from a perilous journey as thanks to God that they survived yet another journey. These candles are also typical in churches and a prayer book where people that come and visit can write their prayers. Southeastern part of Sweden. We're here right now in Simrishamn. We're planning to take a bus to go up to Kivik. Kivik is very famous for apples. Vi har anlänt till Kivik. Väldigt mysig, charmig liten småstad som vi ska undersöka. En typisk äppleodling, men äpplen är inte klara än. Det är fortfarande i början av säsongen.
här är vi i Kivik, utanför Kivik. In the musteri. Svengelska. Before you get into the shop, you have this kind of garden like this. Vad tycker du själv? They're like a really nice garden. They have a little bit of information about each plant or each flower or whatever. And so you walk around here a little bit. And then you can enter the museum or factory part where they show the products and also how the products are made. So the big thing about Kivik is their apples, and they do äppelmust, which is basically apple juice, but a bit more luxurious, I suppose. Also apple wine and various other products. And this was actually very recommendable. This was my favorite part of the whole day. And when you go out from here, you get into the shop where they all have their own products, and it's all very nice things. Sommarvin. So let's see. Jam, jam, jam. Naturligt. Naturligt. På ett bra sätt. Man kan smaka naturen, havet. Bäckar som porlar och bubblar. Bladen på träden. Det första rosen som slår ut om våren. Visst gör det ont när knoppar brister. Varför skulle annars våren tveka? I have to interrupt this scene from Sound of Music to bring you some dinner. Så vi var inte säkra på om vi kunde hitta falafel i Simrishamn. Vi tänkte att de kanske inte har kommit så långt. Så vi hittade ett ställe, nu ska vi smaka på falafel och se, utvärdera hur skillnaden är mellan Malmö falafel och Simrishamns falafel. Ska vi se, öppna den och se hur det ser ut. Vilken tror du? Va? Kebab. Den kebab faktiskt, den står kebabmässigt. Den står med underarm. Tjockad men underarm. Brödet var helt nybakat, jättegott. Måste visa min falafel, titta. Den är en av de godaste faktiskt. Annars. Jag är utmattad efter min sista löparrunda. Jag känner jag har bränt bort kebaben. Det känns bra. Trött och glad efter första dagen med Sommarkort. I hope you've enjoyed this video. If you're interested in travel videos, subscribe to my YouTube channel for travel photography and other updates. You can follow me on Facebook, Twitter, Instagram. And if you want to watch my previous video, then click the link. It's when we were celebrating Midsummer here in Sweden. One more thing before I leave. My sister is soon coming home from her around the world trip that she's been on for a whole year. So if you've been following those updates and those videos, then you can ask any questions regarding her trip, her travels, and we'll try to cover that in a video when she comes home, do like a little question and answer video and upload that.